Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi howla lite. Jag var jättenyligen i Stockholm. Förhoppningsvis har ni sett min vlogg redan när jag är i Stockholm med min vän Natasha, som ni också känner numera, som redigerar mina videor, eller majoriteten av mina videor. Och vi var och did some damage. Jag har varit på Normal och köpt någonting som jag har längtat efter. Vi var också på Cow Parfumeri där vi köpte lite goodies. Jag var på And Other Stories samt Zevora. Vi handlade lite annat också, men det här är allt skönhetsrelaterat som jag handlade i Stockholm. Och I'm very excited. Var vi på Kicks också? Ja, jag vet inte, nej, var vi det? Jag kan ha slängt ihop dem, jag kommer inte ihåg vad det blev. Ni har sett vloggen. Men nu ska jag i alla fall prata om allting som jag köpte i Stockholm. Jag hoppas att ni är redo. Jag ska bara göra någon typ av ordning här. Jag tror att jag börjar med den minsta påsen. Det här är ifrån Normal. Och det som jag gick in på Normal för att om ni följer med på TikTok och ni har ju sett min kanske testa smink från Normal video, så har jag handlat en hel del läppolja på senaste. Det är min favoritgrej att testa just nu. Och de här var det så många som rekommenderade. Och när jag köpte smink till förra Normal videon som kom upp för ett tag sedan, så fanns de här inte i lager. Och när vi gick in i Stockholmsbutiken, hon bara: åh, är det de här du menar? Och hon tog fram en ny fräsch kartong, alltså hon bröt kartongen för mig. De fanns inte ens på hyllan än. Och det här är alltså W7's Thick Drip Lip Oil. Och jag har swatchat de här på min TikTok idag där jag spelar in det här. Så det finns på TikTok när ni tittar på den här videon. Jag kan länka den här nedanför. Och jag har den här färgen på mig idag, som, eller nu, som heter Too Close. Och alltså den är så fin. Alltså det här kan vara i prisklassen, för de här kostade typ, jag tror att det var 47 kronor styck. Något av det bästa jag har testat. Svinbra! Hoppas att de här finns på nätet någonstans, annars så finns de här inne på Normal säkerligen, som ni kan kika in. Så det var det första jag köpte på Normal. Sen köpte jag den här paletten. Det här är från MUA, alltså Makeup Academy, deras Kaleidoscope Eyeshadow Collection. Och allt är så himla tejpat, men ni ser ju varför jag inte kunde springa förbi den här. Så himla färgglad. Vill ni att jag gör en video på den, så gör jag en video på den. Oavsett, jag kommer testa. Oj, oj, vad jag blev. Det ser jag att jag spelar in den här, men alltså den är så fin. Den är så fin, den är så fin. Men den här ögonskuggspaletten, jag tog den sista. Kartongen var öppen, men ingen hade pillat på paletten. Den här är från Revolution och det är deras Nicki Lilly. Så jag tror att det här kanske är en collab-palett. Okej, är ni ens redo? Är ni ens redo? Jag ville använda den idag, men jag hade en annan look. Alltså, kolla bara. Jag tror att någon kan ha pillat mini lite i den guldiga, ser ni? Men alltså jag kunde inte låta bli den, jag har redan spritat den så att det inte ska vara som basiluska. Men kolla på den här, kolla den matcha, alltså kolla de matta. Red Velvet, Matcha Cupcake, Birthday Cake och Berry Brioche. My lord. Det ska jag testa imorgon. Nu är ju verkligen våren och sommar här, så nu är jag all about det här. Jag kan inte göra en enda svart ögonskuggsluck till, eller mörk eller brun eller någonting. Det är det här som gäller nu. Sen köpte jag också, ni vet att jag gick viralt, alltså flera, nästan en miljon visningar tror jag på TikTok, när jag pratade om Pure & Cares, deras Hydrogel Gold Masks. Och de är fortfarande, jag har inte tyvärr plockat upp dem än, men de ligger här i en stor låda bredvid mig efter flytten, men de är fortfarande mina mest älskade ögonpatches. För inga pengar alltså. Och de har släppt en ny sorts ögonmask. Och det är deras Eye Mask Ultra med vitamin C. Så den här är jag så taggad på att testa. Och se om de är lika bra som de tidigare de har haft. Och på Normal så köpte jag två saker till. Nu ska vi se. Vad ska jag göra? Först och främst så köpte jag två stycken concealers ifrån W7. Det är deras Nice Touch Concealer Anti-Crease. Och jag köpte dem i de två ljusaste färgerna, tror jag att det var. Och de heter Vanilla och Fair Ivory. Så jag köpte de två ljusaste, de ska definitivt testas. Och sedan köpte jag också en Sensitive Liquid Eyeliner från W7 som jag tyckte såg väldigt ljuvlig ut. Så det var det jag köpte på Normal. Och jag gick egentligen, jag hade precis varit där som ni vet, eftersom jag precis har gjort en testa smink från Normal. Men det var verkligen för att hämta de där läppoljorna. Och jag är väldigt imponerad hittills. Jag ser fram emot om de återfuktar och känns lika bra när jag har använt dem lite mer. Vi var inne på And Other Stories. Och And Other Stories är ju en, och just det, är ju en butik som jag aldrig går in i. Det är H&M Act.
och eller koncernen som äger H&M liksom äger också en Other Stories, och det finns inte en storlek där inne som jag kan ha, men de har ju också smink och skönhet, och jag har tänkt att vi ska göra en Other Stories sminkvideo. Jag har köpt en del innan jul tror jag, och sen har det inte blivit av, men vill ni se en sån video så gör jag gärna en sån video. Men det var en sak som föll mig i smaken när vi var där inne, och det här är deras Pearl the Coco, och jag köpte både body washen, ser ni vad skimrig den här är? Alltså jag kan inte beskriva med ord vad skimmer den här body washen är, och en glow body lotion, och den här body lotionen har jag redan använt nu när vi var i Stockholm. Nähä, ska vi se här, nähä. Ja. Och det här är en superfin lystergivande body lotion, men vad är det med den här som jag bara tappade hakan för? Om ni tittar på min vlogg eller Natashas vlogg, för hon har också vloggat i Stockholm, och jag gissar kanske att den videon har kommit ut, jag vet inte riktigt när den här haulen kommer upp, men den här doftar exakt, och då menar jag identiskt med Sol de Janeiros Bam Bam Cream, och jag måste göra ett, alltså en riktig side by side, men den är jätte återfuktande och luktar helt vansinnigt gott, och det var de två jag skulle köpa. Och i kassan så hittade jag ett sånt här litet kit. Det är alltså parfymen i den här och parfymoljan. Jag har redan sprutat den, jag hade på mig den i Stockholm. Ljuvlig. Alltså kokos, vanilj, söt och karamell. Och så sjukt lik Sol de Janeiros Bam Bam Cream att jag faktiskt blev såhär bara, what? Hur är det här lagligt? Men jag är i alla fall fett taggad på den, ska jag säga. Och sen köpte jag, jag är lite osäker på exakt vad det var jag köpte innan jul, eftersom jag inte har gjort den videon än, och nu är jag glad för det. Men de hade i alla fall släppt några nyheter. Först och främst så köpte jag två stycken färger av deras Cream Blush, och jag köpte Intense Rose och Everything Pink flytande kräm blush, och I'm very excited about it. Alltså jag är svintaggad, jag ser att någonting har läckt lite här. Jag undrar vad det är. Ja, det är nog kanske body lotion förresten, säga, känner jag i påsen. Men jag köpte i alla fall två stycken krämrouge, och jag köpte tre stycken, här ser ni färgerna. Alltså de är magiska färger. Det fanns fem tror jag, men jag köpte tre färger, Purple Gem Eye Color Cream. Och alltså, den snälla lilla påsen, jag är, I am very excited måste jag säga, de här färgerna. Jag kunde inte gå förbi de här, väldigt otippat. Om ni undrar varför vi gick in på Other Stories från första början, så är det för att Natasha skulle hämta sin outfit för galan vi var på, eller för Swedish Beauty Awards som vi var för i Stockholm. Och ja, mer om det i vloggen, men ja. Nej men kolla bara, det är bara som en sån här krämpott. Men kolla här. Nej men alltså jag är så taggad. Jag är så taggad på de här. Så definitivt kommer det bli någon typ av content med de här. Skriv jättegärna, som vanligt när jag haular saker, vad vill ni se först, i vilken ordning vill ni se det, vad är viktigast, ska jag göra YouTube, TikTok, Instagram, you name it, skriv det här nedanför så att jag vet vad ni tycker är viktigast och så. Alltså förlåt, men hur snygg i håret är jag idag? Shit, shit. Sen då är det här inte köpt, ska jag säga. Jag visste inte att jag hade lagt dem här i, men nu är de ändå här, så att jag tänker att jag visar. Det enda så här PR-grejen som vi gjorde var att träffa fantastiska Daniela på Patrikssons Communication, och både jag och Nats, Daniela är våran favorite girl, och vi hade var så här, de håller på byggde, de byggde om på kontoret, vi var så här, men vi skiter i produkter, information och så, vi vill träffa Daniela för att hon är livets unge. Alltså kvinna får man säga, hon är ingen unge. Och hon är bara så jävla ljuvlig, och om du tittar på den här Daniela, alltså du vet att vi älskar dig, och det är så kul att träffa henne alltid. Och Nats lånade ett par boots ifrån deras showroom som, ja, vi både, vad heter det, lånade och han och lämnade tillbaka, så vi har träffat Daniela två gånger under ett dygn i Stockholm. Men då var det några saker som Nats och Daniela pratade om som jag var tvungen att ta med mig hem tydligen. Och först och främst så är det den här. Det här är från Hourglass, och det är deras waterproof gel eyeliner i Solstice. Det är som en ljus bronsig färg som både Daniela och Nats bara, du kommer älska den här. Så den ska jag testa. Och jag fick också tre stycken färger i Hourglass nya läppstift. Så de här har jag alltså inte köpt då. Det är Unlocked lipstick, och jag fick i tre färger, Large, Dahlia och Dove. Så de kommer jag, ja jag kan ju öppna dem och visa i för sig. Jag tittade dem lite, på dem lite snabbt, men jag sa åt dem att de vet ju vad jag tycker om, både Daniela och Nats.
Så de valde färger åt mig. Oj oj, där åkte en liten lapp ut. De här är i alla fall så jävla snygga förpackningar. Och de har varit ute ett litet tag, men jag har då inte hunnit testa dem. Och de sa det: men Margareta, varför har du inte gjort det? Men snälla rara, snälla rara lilla hourglass, släpp. Det är för att det är en liten pappersgrej här i. Ska vi se här, large. Åh, det här var ju väldigt smidigt mitt i en haul, hörni. Men snälla lilla hourglass alltså. Okej, alltså förlåt, men hur snygga då? Det här är alltså färgen. Oj. Det här är alltså färgen Dove. Ljuvlig. Jag ska inte swatcha de här för att jag ska definitivt göra någon typ av video. Nej men alltså de här. Så, åh, med sån här click close, ni vet. Så sexigt. Sedan är det, oj oj oj, en lite kallare då. Den här heter Dahlia. Alla säger att formeln på den här i alla fall är ljuvlig. Så jag är väldigt taggad. Och den sista lilla färgen som jag fick var, oh, lite mörkare. Large heter den här. Mörkare chokladig. Okej, okay, I am not angry about that. Okej, okay, supertaggad på att få testa i alla fall. Jag älskar ju Hourglass Skinny Lipsticks. Och sedan fick jag de två nyheterna ifrån Lumene. Och det var, de har en ny formula på lipgloss. Jag vet att vi nyligen gjorde en full face Luminous. Men det får väl bli lite mer Lumene content framöver. De släpper ju så himla mycket nytt och roligt. Men tre stycken lipgloss. Och sen så hade de släppt två stycken nya natural glow blushes. Alltså puderblushes. Så I'm very excited. Så de sakerna fick jag av Daniela. Annars har jag köpt allting själv i den här videon. Vi var då på Kao Parfumeri. Och det som jag egentligen, nu ska vi se här då. Vi gick in på Kao Parfumeri. Jag ska bara sätta ner en andra påsen. Lite andra grejer där i än bara smink. Vi var på Kao Parfumeri, som är för övrigt absolut gudomligt om du är parfymfreak. Och de hade, åh nej, nu slängde jag ner en av testerna på marken. De har jättemycket roliga märken, speciellt inom parfym. Men ett sminkmärke som jag alltid suktar efter och tycker är roligt att testa är Westman Atelier. Atelier, jag vet inte hur man säger det. Jo, Atelier måste det vara. Och jag ska visa det här bara så att jag kan slänga bort det pappret. Det här var ett nytt parfymmärke som de hade fått in samma dag som vi var där. Jag tänker inte försöka. Oj oj oj. Jag visade på min story, jag tänker inte försöka. La Bouche Rouge kanske. Vi säger att det är, att vi säger att det heter så. La Bouche Rouge. De har i alla fall lite makeup hos också, men de har släppt fem stycken nya parfymer och vi fick deras så här testegrej med oss hem. Och det här var min favorit, personliga favorit, som heter Nude, men kolla deras, kolla det sjukaste. Det här är deras testflaskor. Det är här i, man bryter av den här toppen och sen tar man bara, vänder man bara på den tills det kommer ut en droppe och sen vänder man på den här och stoppar i. Det är genialiskt, går att återanvända till förbannelse istället för de små glasflaskorna som bara, ni vet, plastglas och så, ljuvligt. Och jag är supertaggad på det märket, ni vet att jag älskar parfym, jag har ganska många hundra parfymer. Och jag behöver absolut inte fler, men jag var så nära på att köpa den. Men jag ska testa framförallt den här då som heter Nude lite mer, för det var en väldigt unik parfym. Och sen så får vi se vad jag tycker. Men de sakerna då som jag, den här hade jag och Natalie sagt att vi skulle köpa när vi kom in dit. Det här är Westman Atelier Vital Skincare Complexion Drops. Och jag valde den i Atelier 11 i färg, eller 2 blir det kanske. Alltså det är romerska siffror, men så här ser den ut. Och det är alltså en dunderlyxig färgad dagkräm, eller vad ska man säga, foundation, Vital Skincare Complexion Drops. Och jag är så taggad, det är så många av mina nära och kära som älskar den. Och sedan så var jag så sugen på den här. Jag hade inte sett dem här innan, men det här är deras Squeaky Clean färgade läppbalsam. Och jag har ju testat en hel del från Atelier, eller Westman Atelier, och jag tycker att de gör sjukt trevliga produkter. Om du är en lyxig kind of person som vill se, ha den här no makeup makeup look, då finns det ingenting som Westman Atelier. Och det här är då de färgade läppbalsamen. Och jag valde den här fantastiska lite mer hot fuchsia färgen i, jag vet inte vad du heter, bubbis. Stod kanske på kartongen, vänta. Ska se. Oj. Väldigt mycket franska. Så här. Ja, ser ni eller? Jag tänker inte försöka. Ma pussy. Pushé. Pusha. Pushé. I don't even care.
Jo, det gör jag ju såklart, men jag måste gå en kurs i franska om jag ska fortsätta ha det här som mitt jobb. Jag skämmer ju ut mig på en daglig basis. Och sist men absolut inte minst, som de på Kauba, ni måste. Det är den här. Det är deras nyaste krämhighlighter i perla. Och wow, när hon swatchade den här. Och just den här färgen då är limited edition. Men alltså besatt. Du skulle ha sett vad fint det är. Nats såg ut som en dröm i den. Supertaggad, ska definitivt göra någonting med Westman Atelier-grejerna. Och ja, då sa ju det att nej, men resten har jag köpt själv. Men när vi var där inne också, alltså Kao Parfumeri är ju en affär, men de jobbar också med distributionen då av en del saker, som till exempel Westman är enda stället där alltså Kao Parfumeri är enda stället där Westman Atelier finns i Sverige. Och de hade fått in ett nytt märke när vi var där. Och hon hade fått PR-proverna, alltså sånt som skulle skickas ut och ges till press och influencers och så, när vi kom. Och vi var så här, åh gud vad spännande. Och då var de snälla och gick ner och fixade det åt oss. Fast det är absolut inte, vi gick till Kao Parfumeri helt utan någon sån tanke liksom. Men det är från Bodyologist och vi fick en Night Glove Regenerating Body Cream. Och den har hyaluronic acid, exfolierande saker som AHA, vitamin A, alltså retinol, squalane, vitamin E, antioxidanter. Vi fick också Body Changing Skin Serum, eller Body Serum, med niacinamid, vitamin A, vitamin E, willow bark, AHA, chiasmör. Exciting. Vi fick också Everyday Polisher, alltså en body scrub. Vi fick Soft Hands Advanced Hand Cream. Och vi fick en typ en borste. Och den heter Body Brush Large Massage Brush. Men kolla, den är skitstor. Det är en sån här typisk, ni vet, som man kan ha både i skalpen och på kroppen. I'm very excited. Och det här är verkligen ett helt nytt märke för mig. Och vi fick också då lite information och så, såklart. Så det här har jag ingen åsikt om. Inga tankar alls, men det kommer definitivt. Jag är ju all about skincare på kroppen också. Som ni vet har jag både eksem, jag är känslig, jag är torr. Jag behöver mycket hudvård på kroppen för att min hud ska må bra. Och jag får ont och det kliar och det sticker, annars är det väldigt viktigt. Så det fick vi ifrån Kao Parfumeri. Så tack så jättemycket för det. Speciellt när vi verkligen inte planerade att gå någon PR-runda, utan det här var bara tänkt att vi skulle gå in och shoppa loss våra pengar. Så jättetacksam för alla de här sakerna och genomgången, alltså genomgången på parfym. Snälla, sätt mig på Kao Parfumeri en eftermiddag, ni kan ju, ni får ju släpa mig därifrån med liksom så här pistolgrej. Ni vet ju det att att gå till Kao Parfumeri i Göteborg är ju en av de sakerna som jag saknar allra mest i hela världen. Och jag hoppas att kanske att Viola ser det här. Men Viola som jobbar på Kao Parfumeri i Göteborg är... wow! Behöver ni någonsin hjälp med parfym och hitta rätt? Eller vill köpa en parfym till en vän, mamma, partner, you name it. Alltså hon kommer att hitta rätt parfym till er. Jag har aldrig varit med om maken till kvinna som har en sån näsa och förståelse för vad man gillar. Och det säger jag, alltså... jag har gått in på Kao Parfumeri så många gånger med min vän Emma som bor i Göteborg. Och bara varit såhär, jag ska bara titta. Och ändå varit såhär, jag kan inte låta bli en rekommendation från Viola. Och sen spenderat halva min årslön där inne. Med all rätt. Ah, ja, slut på det. Älskar ni parfym, gå till Kao Parfumeri. Ni kommer inte att ångra er, det kan jag bara säga. Och sista stället som jag var på var Sephora. Men först har jag slängt i någonting annat. Från Lyko beställde jag i veckan innan jag åkte, och de kom under tiden jag var borta, så jag tänkte att jag slängde i dem. Alltså du vet, jag är en sån jävla parfymhoarder. För det första så har ni så många som sa till mig att Clean Classic, jag redan tog bort plasten för att mina kompisar var här när jag vad heter det, när jag öppnade paketet, så de ville lukta. Det här är Clean Classic Apple Blossom. Och alla som sa vet, alltså ni kanske vet det, att men min OG parfym är DKNY, så jag vet inte om man säger så, men ni vet märket DKNY, deras, ni vet, äpple. Och alla bara, det här är som den fast ljuvligare. Så det här är alltså Clean Classic Apple Blossom. Och I'm very excited to try it. Jag har inte testat den på huden än. Och jag doftade på den här faktiskt på Sephora i Stockholm. Och det här är Carolina Herreras nya sko, men det här är då blush. Och alltså ni vet de här skor, och det här är då blush. Och ja, det är, dra av eller? Vad fan är det brukar vara en sån här, ni vet. Är det bara att dra eller? Vänta. Ja, okej. Det brukar ju vara en sprut här på sidan, men jag har bara 50 ml sen tidigare.
Och jävlar vad gott den doftar. Oh! Ja, i alla fall, jag kunde inte låta bli dem. Och jag vet, jag behöver ingen mer parfym. Och jag vet, ni kommer bara vara i helvete Margareta. Men det kommer en till. Och den köpte jag på Sephora. Och det är såklart det här då, en av sakerna till varför jag gick in på Sephora. Det här är Kajali, ni vet Huda Beautys parfymmärke. Och det här är deras Jam Pistachio Gelato. Och den luktar som en söt dröm av pistage. Alltså jävla vad det luktar gott. Jag önskar att jag kunde förklara på något annat sätt än att jag är absolut ljuvlig. Oh my god, ni skulle ha doftat den här. Ni vet Matilda, om ni såg min vlogg återigen så vet ni vem Matilda är. Men jag har tjatat om henne innan. Matilda är ju min agent och ljuvligaste människan i mitt liv. Alltså jag älskar Matilda till döds. Hoppas att du ser det här Matilda, 'cause I love you boo. Men du skulle ha luktat på henne när hon hade den här på sig. Oh! Parfym speglar sig så olika på olika maskiner. Olika människor. Och på Matilda var den här som en dröm. Jag ville äta upp hennes arm. Jag fick några tester på ögonmasker. Vi fick också en handkräm. Jag fick också en test på 50. Tyvärr den har runnit ut redan, men den luktar fortfarande här. Det här är alltså Fentys, alltså Rihannas egna parfym. Och den luktar absolut ljuvlig. Hade den funnits på Sephora på Biblioteksgatan så hade jag köpt den. Men den fanns bara på Mall of Scandinavia eller online. Så nästa gång jag beställer från Sephora kanske jag köper den. Men jävlar vad den luktar gott. Nu ska vi se här då på galenskapen. Ja ni. Oj jo. Va? Jag köpte först och främst Glowish Bright Light Sheer Concealer. Det är alltså Glowish, det är också Huda Beauty, deras så här underserie. Älskar Glowish foundation eller vad man ska säga. Och det här är då concealern i, jag ska bara sätta mig lite skönare känner jag. Concealern i samma serie. Den har precis släppts, jag köpte den i Fairlight. Samma som jag har basen i. Och den här kommer definitivt i en video här. Så jävla taggad på att testa den. Och någonting fanns i lager som jag har längtat efter i samma kategori. Det är nämligen Rare Beauties. Nu ska vi se här. Positive Light, alltså deras Under Eye Brightener. Och den fanns i butik och den köpte jag också. Köpte den i Light. Och ni vet att jag är besatt av Rare Beauty. Jag tycker att det är något av det mest spännande och roliga sminkmärket på marknaden. Och jag säger bara Team Selena, woo! Men den ser ju alltså ut så här som ni vet. Och jag är så taggad på att testa den här. Alla älskar ju den här verkar som. Vi får se om det är någonting för mig. Jag köpte också lite, alltså jag är så jävla, jag vet inte vad som har hänt. Men jag köper ju alla läppoljor som jag springer på liksom. Sephora Collection har släppt en läppolja som heter Shine Lip Oil. Glossy Daisy heter färgen. Care Better Balm. Jag håller på med lite läppoljsserie på min TikTok nu. Och wow, I'm excited. Samma sak med den här från Lano Lips. Det är typ en olja. Det är deras Lip Water Refreshing Lip Hydration Fluid. Very excited. Någonting väldigt otippat var att jag köpte lite Too Faced. Alltså den här paletten. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag vet inte när jag köpte en Too Faced palett sist. Men kolla den här, Italian Spritz. Kolla vad fin den är. Nej men alltså den är så fin. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Och den är så fin på insidan. Nej men alltså jag måste ha den här på mina ögon. Det var liksom en sån här. Alltså jag måste äga den nu annars så dör jag palett. Och jag ska testa den. Jag hade tänkt att återigen, jag pratade om den andra paletten innan. Tyvärr hade jag redan en version för dagens. Men jag höll på att säga jag måste testa dem nu. Nu, nyss. Och ifrån Too Faced också då så köpte jag deras blushing highlighter och deras Cloud Crush blush. Bara för att jag tänkte att det var kul att testa lite mer från Too Faced. Det är inte ett märke som jag traditionellt testar asmycket från. Men kolla vad gulliga, har ni sett något sötare eller? Det är ju tveksamt alltså. De är så fina. Och jag köpte då den här i färgen Golden Hour. Nej, den är så fin. Oj oj oj. Jag hoppas att alla de här sakerna som är så fina är lika fina. Är lika fina, jag börjar bli svettig nu så mitt hår lägger sig. Lika fina i verkligheten. Och den här highlighten, eller blushlighten som de kallar den. Alltså kolla. Oj nu åkte plasten åt helvete. Lika bra. Det ramlar ju ändå larm här överallt. Så det kan jag väl göra, den är så fin. Jag är så taggad. Jag vet inte när jag var så taggad på ett Too Faced släpp tidigare. Sen så köpte jag också. Jag fick tag i, jag kan inte tro det hörni.
Jag fick tag i 2 stycken Rare Beauty Lip Oils. Jag fick tag i 2 färger, jag har redan testat en. Det kommer åsikter om den, jag lovar. Det är Happy och Delight. Jag tog de 2 som fanns och var så jävla glad. För de har inte kunnat gå och beställa hem i, så jag har inte kunnat testa dem. Så jävla taggad, mer om det snart. Och det är så många på internet som påstår att Fenty Beautys Hydrating Lip Stain är en dupe för Rare Beautys Soft Pinch Lip Oils. Så jag köpte 2 färger även där, i My Type och Strawberry Sangria. Very excited. Sen från Rare Beauty så köpte jag också deras Soft Pinch Dewy Liquid Lash i den nya färgen Virtue. Och jag, det fanns 2 stycken nya färger, men det fanns bara en i lager. Så jag köpte den här och jag tror att den här kommer bli så himla fin. Jag äger redan 5 eller 6 sådana här Rare Beauty Liquid Blushes. Och de är ju bara, nu kliar det här för att jag är alldeles exalterad. De är ju så jävla bra. Och sen köpte jag, och jag undrar vilken butik jag köpte. Nej! De här köpte jag ju i Lyko-orden med parfymerna. Och det var den här jag skulle köpa i den orden. Det här är MAC Cosmetics, deras Locked Kiss Ink 24 Hour Lip Color i Gutsy och... Metti Chulles? Ja, inte fan vet jag. Men i alla fall, det här ska vara deras mest... Longwear liquid lipsticks to this day. Och det var allting som jag köpte i El Stockholmo. Och det var fan inte lite, hörni. Snabb genomgången, och ni vet att det är så jag jobbar när det är hauls. Snabbt ska det gå, inget swatchande, inget dudlande. Berätta för mig nere i kommentarsfältet, vad vill ni se? Vad vill ni se först? Vad ska jag testa nu? Vad behöver ni en story på imorgon? Vad behöver ni en YouTube-video på? Vad behöver ni en TikTok? Vad behöver ni en Instagram? Vad ni än behöver, let me know, och jag fixar det ASAP. Åh, så mycket parfym. Ja, men du vet att jag är besatt. Excited. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag är lika glad och sprallig året runt nästan. Och jag gör skönhetscontent som ingen annan. I alla fall om man tittar på mängd. Tack för idag. Glöm inte bort att prenumerera, som sagt, så blir jag superglad. Så syns vi igen